Berätta, vad hoppas du på med en takbox på taket? Nu hoppas jag att få slippa ha Tetris i bagageluckan och bland barnens fötter. Så det är mer plats i bilen, lättillgängligt. Ja, och dessutom är den ju rätt snygg. Vad är det för äventyr som gäller i sommar då? Vi ska på en hel del hundutställningar. Vi ska till fjällen vecka 30 tillsammans med flera olika familjer. Så det är hund, barn, fjällen, vandring, linbana förhoppningsvis uppe i Sälen. Då ses vi om 8 veckor igen då, så får vi se vad ni tycker om den här resan med takbox. Absolut, det ska bli väldigt spännande.